Säkerhetspolisen publicerade idag sin årliga rapport om säkerhetsläget i Sverige och hoten mot Sverige. De har även under morgonen haft en pressträff där de presenterar de största hoten. Kina, Iran och Ryssland är de största hoten från främmande makt. Oroligheterna i Mellanöstern bidrar till polarisering i väst, då också Sverige. Den förändrade Sverigebilden gör att Sverige ses som ett legitimt mål av våldsbejakande extremism. De gör det tydligt att hoten är komplexa och att vi måste lära oss att leva med det förändrade säkerhetsläget. Samtidigt framhåller Säpo vikten av att inte normalisera och att det är dags att agera. Richard Sörman, det är en mörk bild som målas upp. Ja, det är ju delvis mörka tider vi lever i. Dels för att det är krig i vår omvärld naturligtvis, Ukraina. Ukraina och Ryssland, och Ryssland är liksom en närliggande land till Sverige. De är aktiva i Sverige. Sen har vi Palestina-konflikten som de nämnde då, med återverkningar över hela världen, och vi har många människor i Sverige. Araber och muslimer från Mellanöstern som sympatiserar starkt med palestinerna. Och sen så har vi ju våra egna problem här hemma som till stor del är självförvållade. Vilket de nu inte säger här naturligtvis. Men det är en hel del problem att hålla reda på, ja. Mm. Men det här med främmande makt då, Ryssland, Kina och Iran, att de är de största hoten, är du förvånad? Nej, inte alls, utan det har man sagt i ett par år att det är de tre länderna, av olika skäl. Ryssland vill väl, ja, nu är de irriterade över att vi ska gå med i NATO och att vi skickar vapen till Ukraina naturligtvis. Det är en självklarhet, men även tidigare så var de ju, höll de ju på och skapade irritation i Sverige. Iran, de är väl mest intresserade av att kontrollera sina oppositionella som finns i Sverige då. Sen skulle de ge sig på judar också, tror jag, i Iran. De verkar ju väldigt gränslösa. Kineserna, ja, det är väl mest kanske industrispionage, så vitt jag vet, och köpa infrastruktur kanske. Men det där känner man ju till sen tidigare. Mm. Men det här med att då skicka vapen till Ukraina, ska vi, då kan vi inte vara så förvånade att Ryssland... Nej, inte ur det perspektivet, men de var ju redan aktiva redan före det. Men jag menar, vi kan ju inte förvänta oss att Ryssland sitter och bara tittar på när vi skickar vapen till Ukraina. Nu är ju inte vi de enda som gör det. Och jag såg en uppgift att Sverige var det land i Norden som satsade minst pengar med stöd till Ukraina. Men det är ändå avsevärda pengar. Och här så har ju vi tagit ställning i en konflikt, så är det ju. Ja, det är som du nämner, det här med att vi har haft iranska agenter som har planerat att döda judar och iranska diplomater som arbetar inom den iranska underrättelsetjänsten. Ja. Ja, vad ska man säga? Nej, men jag frågade på Twitter, ska vi verkligen ha diplomatiska relationer med ett land som vill mörda svenska medborgare? Men det kanske är normalt. Jag har aldrig sysslat med diplomati. Men om iranierna skickar hit människor för att mörda svenska medborgare, det är väl ändå högst anmärkningsvärt. Sen har ju Sverige också liksom irriterat iranierna med att vi då har fängslat en av deras medborgare för dömt honom till brott mot mänskligheten. Ja, det. Mm. Och konflikten i Mellanöstern, den tar ju sig i uttryck i Sverige och polariserar Sverige. Vad är dina tankar om det här? Att det inte är märkligt. Den konflikten har ju funnits även då utanför Israel och Palestina så länge den har funnits. Så att säga. Den har ju alltid varit levande i Sverige. Men det som är nytt nu är att vi har ju så många människor från Mellanöstern som har ett starkt, minst sagt, engagemang här. Och då har vi fått in en ny antisemitism också. Det diskuteras ju jättemycket nu. Om den här Israel-kritiken är antisemitism eller inte. Och det är klart att ja, då blir det ju mer kännbart i Sverige när det finns palestinier här, araber, muslimer som solidariserar sig med palestinierna. Självklart så får vi hit konflikten på ett annat sätt. Mm. Och de Säpo nämner ju också den förändrade Sverigebilden. Ja. Vad innebär det här? Ja, det där tycker jag är det mest intressanta. De andra punkterna, de är ganska självklara och jag delar liksom deras bedömning där. Sverigebilden, ja du, är det verkligen bara bilden av Sverige som har gjort det farligare i Sverige? Bilden. Finns det inte någonting bakom bilden också? Verkligheten. Varför talar de inte om att Sverige har blivit ett land med starkare motsättningar? Varför talar de bara om Sverigebilden? Det kanske de gör. Jag har inte hunnit lusläsa allting. Men jag blir ganska trött på det här tjatet om Sverigebilden. Mm. Som om det bara handlar om narrativ och så vidare. Det finns ett narrativ om att det finns ett islamfientligt Sverige till exempel. Ja visst, det är klart att det finns kretsar som har ett intresse av att måla upp Sverige som islamfientligt. Men det är också så att tack vare att vi har fått islam till Sverige så finns det många människor som uttrycker en önskan om att islam inte ska finnas i Sverige.
Jag menar, Sverigedemokraterna, Jimmie Åkesson sa att Sverige är inte och kommer aldrig bli ett muslimskt land. Nu har han varit noga med att säga att han inte är antimuslimsk naturligtvis och att han inte vill riva alla moskéer rakt av, jag vet det. Men det är ändå alldeles för naivt att bara tala om kampanjer och narrativ här. Invandringen har gett oss reella, verkliga motsättningar som är inte bara handlar om vilken bild vi ger av det. Eller att människor piskar igång narrativ. Här finns det motsättningar som det svenska samhället själv har skapat. Och det är förskräckligt att vi ska behöva ha det så. Det är fullständigt självförvållat. Mm. De nämner också nya arenor. Arktis, rymden, AI. Hur ska vi tänka här? Det stämmer ju säkert, men det där är ju inte typiskt för Sverige. För jag menar, för 50 år sedan så var inte internet någonting som man behövde tänka på. Och det där gäller ju alla länder. När vi liksom hittar nya sätt att... Att interagera mellan länder via AI och kanske i rymden och nu också på Arktis där. Så att det gäller ju inte bara Sverige, men visst, det är ju en utmaning för svensk säkerhetspolis och för svensk säkerhetstänkande. Men det intressanta här, det är hur säkerhetspolisen beskriver de här motsättningarna som jag har fått i Sverige. Och detta faktum att vi har fått in många människor i Sverige som primärt inte identifierar sig som svenskar. Och att det här är ju otroliga potentiella motsättningar på sikt. Och det här är också helt och hållet självförvållat. Tyvärr. Mm. Vill du utveckla det här med att det är självförvållat? Utveckla? Ja, vi hade ju inte behövt ha någon massinvandring. Mm. Och då hade vi inte haft lika många människor i Sverige, varav många nu är svenska medborgare, som utgör potentiella hot och som skapar motsättningar. Man kanske idag talar om en islamistisk extremism. Men det är klart att vi på sikt kommer få en svensk extremism också. Det är klart att det kommer att skapa ett motståndsrörelse bland unga frustrerade män. Varför skulle det inte göra det? Det är självklart att vi kommer få det. Självklart, vi ska vara försiktiga. Vi får hoppas att vi slipper det. Men det är högst rimligt att tro det. Mm. Och det, är liksom, det beror på att vi har skapat de här motsättningarna på ett sätt som vi inte hade behövt göra genom att ha den här oförsiktiga och oövertänkta massinvandringen som naturligtvis gör Sverige till ett splittrat land. Vi kommer få konflikter om vem som styr Sverige, vem som är svensk, vem som ska sätta sin prägel på Sverige. Och det kommer inte bara handla om att vi ska vara jämlika och att vi ska samarbeta. Det här kommer handla om stolthet, om känsla av ägandeskap, sådana här saker som också spelar in i ett samhälle. Och det borde de svenska beslutsfattarna ha förstått för länge sedan. Men det har de ju bara förnekat. Och därför så kommer vi få problem, tyvärr. Mm. Vad Säpo också nämner är att det är otroligt viktigt att det finns en vilja att stå upp för demokratin. Finns den viljan? Ja, men allt är inte demokrati. Det är faktiskt så. Allt är inte demokrati i världen. Vi kan ta hit vi kan ha en massinvandring så att vi får en majoritet av människor från Mellanöstern i Sverige och ändå ha demokrati. Ja, hur bra är det? När de röstar bort oss från allting och tar över makten. Alltså allt är inte demokrati. Självklart ska ett modernt Sverige vara ett demokratiskt Sverige. Vi svenskar, vi har vårt folkstyre i blodet. Det är tack vare folkstyret som det svenska folket nu via Sverigedemokraterna kan göra motstånd mot det här samhällsetablissemanget. Leve folket, leve folkstyret. Men vi ska inte stirra oss blinda på demokratin, för den kan också utnyttjas av krafter. Demokratin är ett verktyg för oss människor, för oss svenskar, för att vi ska ha ett bra Sverige där vi trivs. Mm. Ja. Tack så mycket, Rickard Sara. Tack själv. Och tack för att ni kollar på Riks.